来睡给我点行。Dennis dude。Hur känns det? Premiär Lejonet slår till igen. Den här kampen som är bra. Han gör det i år igen. Ja, jag hoppas det. Den kommer ju inte ensam, va? Det är ju så. Det finns fler, vet du. Ja, men du käkar vid mest. Ja, jajamän, det är klart. Vi får fiska lite kvar, ja. Nej, inte hela natten. Nej, inte hela natten. Vi får fiska idag. Artonde. Snyggt, säger jag. Den är större än förra året. Det tror jag med. Riktigt stor, ja. Mycket större än förra året. Akta nu där. Det är stenar. Jävla fin är den nu. Så är det 7-8 pappa. Nej. Slå vad? Över 10. Så ska de drilla. Amen. Åh, den är så fin. Ja, jag gissar på över 10, men gubbarna säger på 8.
Hur kan ni få det här till 8, 7-8 kilo? Nej, det är så 8-9. Nej, 7-8. Det är så mycket vatten så stannar de nog inte där ute. Det rullar ju på något fruktansvärt. Han sitter bra också. Riktigt bra. Jag tror fan med meteoret. Det lovar jag. Vadå? Den är över 10. Kolla på det. Han ser ganska slut ut, ja. Hittade det. Snyggt!